Välkommen till Biskopsgården här i Karlstad och Livet värt att leva, som i år är en programserie i tre delar på temat tro, hopp och kärlek. Och programledare är Jakob Rubensson. Välkommen hit! Hej! Idag så ska vi prata om när det inte blir som man har tänkt sig och om vad som händer sen. Om en stund så ska ni få träffa Anna Ardin som är aktuell med boken I skuggan av Assange och Irena Posar som bara var ett år när hennes föräldrar flydde från krigets Bosnien med henne på armen. Men först Per Johansson. Framgångsrik på jobbet med ett eget företag vid sidan om på fritiden och med ett aktivt liv, framför allt med riktigt mycket träning, bland annat på cykel. En dag på väg hem från ett långt träningspass stod det helt plötsligt en lastbil i vägen. Och efter 2 veckor på sjukhus var hans liv helt förändrat. Välkommen hit, Per. Tack. Hur var ditt liv innan olyckan? Ja, men jag tror rätt så normalt som 45-åring. Lite mycket, både på jobb och privat. Och, ja, men ett aktivt liv. Jag jobbade heltid, drev ett företag vid sidan av. Arrangerade lopp i Karlstad med omnejd på sommaren. Så att inte så mycket ledig tid. Jag var nog, som jag säger, överallt, men kanske ingenstans. Livet gick rätt fort. Hur mår du nu och kanske framförallt hur lever du nu? Ja, man är rätt så annorlunda mot då. Och jag är... När jag har bra stunder så inser jag också att jag behövde cykla in i en lastbil. Det tog stopp på ett dramatiskt sätt. Jag rekommenderar ingen att göra det. Men, ja, men jag behövde nog stanna upp. Så att, ja, men jag lever mycket, mycket lugnare. Och ja, men jag tycker också bättre. Du har inte så många bra dagar än en vanlig dag. Bra timmar? Nej, men timmarna är som är riktigt bra som frisk. Ja, men de är få. De är på morgon, förmiddag. Som nu mår jag jättebra. Men så vet jag också att om 1,5-2 timmar så är det... Ja, men då skulle det här inte vara möjligt att genomföra. Så att, ja, men några timmar varje dag. Det låter som ett annorlunda liv. Hur värderar du ditt liv idag mot det livet som du levde innan olyckan? Ja, men mycket högre. Och det kanske är krasst att det ska behöva hända en sån här sak för att man ska uppskatta livet och små saker. Jag är mer nöjd oftare. Förut var jag nog aldrig nöjd. Ville alltid prestera mer eller cykla fortare eller springa fortare. Så att jag har blivit mer närvarande, tycker jag också. Men är det någonting som du saknar från det förra livet? Nej, det egentligen så är det inte det. Men då kunde jag välja på ett annat sätt. Men jag gjorde inte. Jag kunde göra allt, så då gjorde jag allt. Nu måste jag ju välja. Så då att jag... Ja, men att må bra en hel dag vore gött. Men så är det ju inte nu för mig. Och när du... För att jag lever ju väldigt tydligt det livet som du levde förut. Förlänger mina dagar genom att fuska liksom, med att jobba på kvällar och på nätter ibland till och med. Och ja, liksom, är ju en missbrukare av tid. När du då nu har tvingats välja, vad är det du väljer? Ja, men för mig så är ljud jobbiga, liksom att mycket stim och stoj. Så att, ja, men jag väljer att... Rutiner är också väldigt viktigt. Vi kanske ska börja. Varje dag ser ganska så identisk ut. Då mår jag bra. Då blir inte min hjärna stressad. För det är den som är stukad, vill jag kalla det. Den blir trött av folksamlingar, vilket också när vi spelar in här är ganska så lätt. För det är inga folksamlingar. Och, ja, men jag kan väl också sakna ibland restaurangbesök, men jag får ju välja bort allt sånt. Så... Och vad väljer du till? Ja, men tystnad och att jag umgås med en färre klick människor som ger mig också energi, men också framförallt rörelse är viktigt för mig. Så att det låter ju lite grann som det liv som vi har tvingats till nu under pandemin.
Ja, men för mig så var det inte så stor skillnad. Med all respekt för allt som händer i världen nu, men så här levde jag även innan. Ja. Så att för mig blev inte omställningen så stor egentligen. Vad skulle du vilja säga till Per så som Per var för 7 år sedan? Ja, man andas och var närvarande och behöver inte göra så mycket av allt så himla fort, utan ta det lite lugnare. För på något sätt tror jag också att man är ju död med tanke på vad kort tid man lever. Så att på något sätt så gäller det väl att vara med nu. Vi vet ju aldrig när det tar slut. Tack så mycket för att du kom hit. Tack. Nästa gäst, Anna Ardin, skriver i sin bok I skuggan av Assange om de sexuella övergrepp som Julian Assange åtalats för men som inte prövats i domstol eftersom han har gömt sig på en ambassad i London. Välkommen hit, Anna. Tack så mycket. Och välkommen, Sören. Ja, men tack. Anna, hur såg dina framtidsplaner ut innan Assange? Vad levde du för liv då? Ja, men jag var väldigt engagerad. Jag jobbade i princip dygnet runt. Jag hade, men jobbade för en politisk organisation och men tänkte väl att jag skulle rädda världen. Jag var färdigutbildad och hade börjat jobba och det såg ju ut att vara liksom spikrak väg framåt på olika sätt. Liksom både politiskt och yrkesmässigt och sådär. Jag var statsvetare. Mm. Och, ja, men tänkte väl att jag skulle fortsätta så. Ungefär. Liksom. Och, jag tänker att den här titeln I skuggan av Assange, den säger ju jättemycket. Egentligen så finns det liksom mycket av boken där bara i titeln. Hur har den här händelsen påverkat ditt liv? Nej, men den har påverkat i början så påverkade mitt liv väldigt mycket. Det var ju liksom, det är flera olika händelser. Det första var ju själva övergreppet och det var ju egentligen inte... Det var inte egentligen så traumatiserande och det var ju liksom en så här, ja men det var inte våldtäkt utan det var kanske försök till våldtäkt eller sexuellt tvång, ofredande och så där. Och det var en väldigt obehaglig händelse och jag var orolig att jag var smittad med någon könssjukdom och så där. Men om inte det här hade hänt så hade jag nog lagt det där bakom mig ganska mycket, för det som hände sen var ju att när jag gick till polisen och berättade om det här, för vi ville ju ha hjälp att han skulle testa sig för att vi skulle slippa att vänta alla de här månaderna för att se om vi var smittade och så. Så blev det ju ett massivt drev. Jag har liksom utsatts för så mycket hat och hot, men framförallt hat och ifrågasättande och liksom ett karaktärsmord, enormt ifrågasättande år efter år efter år kring min trovärdighet. Så att under ett par år så kunde jag ju inte göra särskilt mycket. Jag fick inte synas i offentliga sammanhang för att jag var skadlig för de organisationer som jag ville jobba för. Det var svårt för mig att få ett jobb när jag försökte. Jag hade ju blivit singel innan det här hände efter en väldigt lång relation. Och då liksom när personer jag skulle gå på dejt med fick reda på att det var jag så ställde de in och ville inte ses. Så att jag var liksom paria, jag var så här persona non grata i samhället. Och det var ju väldigt svårt att leva med och det blev ju i sig väldigt traumatiserande också. Att det är så här, men vad är det här för plats världen om jag inte kan berätta för polisen om ett övergrepp utan att utsättas för... Att hela, liksom, hela livet ställs på ända på något sätt. Ja, men precis. Allting rasade ihop. Liksom. Det var svårt att liksom, associeras med mig. Att jag blev kontroversiell utan att jag tyckte att jag hade gjort de felen som jag anklagades för. Jag anklagades ju väldigt mycket för att vara brottsling till och med. Att jag utsatt honom för saker och så, för att jag berättade sanningen. Du skriver ju din bok också om liksom vår syn på sexualbrott och det här med, som det också har pratats mycket om, med att vi låter det påverkas hur kvinnan har klätt sig eller vilken attityd hon har haft och när det har ägt rum och så. Hur tänker du kring det? Men det finns ju väldigt, väldigt starka föreställningar om hur en riktig våldtäktsman ser ut, hur en riktigt offer ser ut. Om man lägger ihop allt som har sagts om mig, att ja, men man kan inte bli våldtagen om man... eller utsatt för övergrepp, om man bjuder hem personen till sig själv, om man agerar som om ingenting har hänt dagen efter, om man ursäktar honom, om man
syns på bild med honom och ser glad ut. Om man är för ful för att han ska vilja göra det här mot mig. Alltså det finns ju tusen argument som egentligen sammantaget så blir det... Effekten blir att ingen kan bli utsatt. För en riktig våldtäktsman finns inte i verkligheten och ett riktigt offer finns inte i verkligheten. Men övergrepp sker ju och är ju väldigt, väldigt vanliga. Och det är inte så att det är mörka män i parker, i grupp som förgriper sig på kvinnor som de aldrig har träffat. Utan det är ju relationella brott. Liksom, de flesta övergrepp sker hemma hos någon av de inblandade. Och de flesta är en person som man har någon slags relation med. Som en del var samtyckligt och en del var inte det. Det är så det ser ut i verkligheten. Och i historien om det här så ser det inte ut så. Och det blir ett sätt att påstå att det inte har hänt. Vår bild är ju från tv-program och så vidare och deckare att det, är, alltså det finns onda och det finns goda och det är väldigt platta karaktärer. Medan alltså verkligheten är mycket mer komplex, precis som den här berättelsen visar. Och att de flesta sexuella övergrepp inte är utav den här typen av, som vi ser i Beck-filmerna, utan att det är den här typen av mer komplexa personer. Man kan ha både positiva och negativa sidor i sin personlighet, och man kan ha både destruktiva och konstruktiva drag hos sig. Det är så livet ser ut, och det där har vi som samhället väldigt svårt att ta in, och det är därför det är så viktigt att den här typen av berättelser faktiskt lyfts fram i samhället, för att se att det här är ganska vanligt, precis som man är inne på, var tredje kvinna är utsatt för liknande, för den här typen av sexualbrott. Anna, du jobbar också som diakon inom Ekumenia idag. Och tänker den här händelsen, hur påverkar det den här uppgiften eller det arbetet? Jag är ju doktorand nu på Ersta Sköndal högskola, så jag jobbar inte som diakon. Men jag har ju predikat en hel del och jag har skrivit en bok som heter Politisk och profetisk diakoni, som handlar om... Men det politiska uppdraget som kommer med att stå på den förtryckta sida. Att som diakon så måste man lova att stå på den förtryckta sidan när man för att få bli diakon överhuvudtaget, både i Svenska kyrkan och Ekumeniakyrkan. Och det handlar väldigt mycket om att se sin egen sårbarhet i andra människor. Att försöka ha en mer komplex människosyn än den här enkla, onda, goda. Att vi är... komplicerade som människor och vi har så mycket potential. Och att diakoni för mig handlar väldigt mycket om det, att också skapa upprättelse. Att jag har fått hjälp av, när jag utbildade mig till diakon, då hade ju det här redan hänt. Och den utbildningen och liksom alla de processerna har ju hjälpt mig att skriva den här boken till exempel. Men det har också hjälpt mig i min roll som diakon att förstå att det är inte... jag som är den starka som ska hjälpa andra. Jag kan inte hjälpa någon genom att sätta mig över dem. Utan jag måste förstå villkoren att vara människa. Det tror jag är viktigt som diakon att ha det med sig. Att jobba vidare med det. I kristendomen så finns ju den här förlåtelsetanken. Som är svår att brottas med. Men som också är väldigt spännande, som tycker jag. Som missbrukat i kyrkan. Ja, jag tänkte ju säga det. Hur ser du på det utifrån det här? Nu har ju inte Julian Assange, för jag vet, bett om förlåtelse. Men ändå, alltså, hur ser du på det utifrån den här händelsen? Och förlåtelseperspektivet? Nej, men det är en jättebra fråga. För att det där har ju varit ganska intressant för media också. Att så här, du är diakon och då förlåter du. Men att man ofta blandar ihop förlåtelse och ursäktande. Att man liksom stryker ett streck, att den liksom kristna förlåtelsen är så här, men nu stryker vi ett streck och så glömmer vi det här och så lägger vi det bakom oss. Men det blir ju ett sätt att lägga grunden för nästa övergrepp. Att förlåtelse, att den billiga nåden. Liksom. Att det inte kan vara... Förlåtelse måste bygga på sanning och på att faktiskt liksom gå till botten med vad som hände och varför betedde vi oss så här och blottlägga maktstrukturerna. Liksom. Att för mig är kristendomen en maktkritisk rörelse. Där Jesus i den här processen har varit väldigt viktig för mig. Som en person som ser strukturerna som upprättar människor. Som säger åt folk att den som är utan synd ska kasta första stenen. Och då kastar ingen någon sten. För att vi är aldrig utan synd. Det är en del av att vara människa.
Och att rannsaka sig själv blir liksom första steget till förlåtelse. Och att förlåta sig själv också i de här processerna. Som ett steg mot försoning. Och jag kan förlåta och jag kan liksom erbjuda det. Men jag kan inte skapa försoning själv. För att Julian Assange vill inte ta emot någon förlåtelse. För han vill inte överhuvudtaget erkänna att han har gjort någonting fel. Och då blir det som... Det får ju bli glödande kol på hans huvud då liksom. Jag tänkte, det här ligger ju helt i linje med den här sydafrikanska försoningskommissionen som Desmond Tutu ledde, där han hade ju precis den här synen att sanningen måste upp. Mm. Och då kan vi erbjuda förlåtelse, men sanningen ska upp på bordet. Ja, men precis. Annars blir det ett ursäktande och en grund för nästa övergrepp. Mm. Att det är det vi ser i folkmord. När man förnekar folkmord, det är då man kan göra det igen. När man inte pratar om vad som faktiskt hände och hur maktrelationerna kunde göra att det fick gå så långt som att man börjar mörda den ena sidan. Liksom. Och det är tydligt, jag har ju engagerat mig i hatet mot muslimer. Och om man tittar på vad som hänt i Bosnien så blir det ju väldigt tydligt att när de människorna som blev utsatta för folkmordet, de som överlevde, inte har fått någon upprättelse. Man har inte erkänt deras berättelse och man kan eskalera den här synen på människor igen. Och om det inte hejdas så kommer det ske igen. Liksom. Och det är precis samma sak med sexuella övergrepp. När man i kyrkan förlåter någon utan att man behöver lägga fram hur det kunde ske. Hur kunde den här överordnade personen missbruka sin makt och utsätta den här andra personen för övergrepp? Det måste redas ut för att långsiktigt stoppa övergreppen. Mm. Tack så mycket Anna för att du kom hit. Tack, tack så mycket Sören. Tack. Det är bara drygt 30 år sedan ett fruktansvärt krig härjade i Europa. Med över 100 000 döda och 25 miljoner människor på flykt. 30 år sedan. Irina Pozar var bara ett år när hon och hennes mamma Selma tog sig ut ur Bosnien. Och när hennes pappa Sasha kunde följa efter, ja, då begav de sig till Sverige. Idag är Irena chefredaktör på Veckorevyn. Välkommen till Livet värt att leva, Irena. Tack snälla. Det känns väldigt fint att få vara här. För din mamma och pappa så var ju kriget såklart en katastrof. Hur har deras liv varit här i Sverige? Oh, det är en komplex fråga, för att på många sätt så har det ju varit väldigt bra, såklart. Jämfört med krig så är ju det mesta bra. Men alla människor har ju liksom tankar och drömmar om vad deras liv ska vara. Och när det förändras på en dag så är det klart att det påverkar en resten av livet också. Så jag tror att livet här har blivit bra, men livet som de hade tänkt sig blev inte, helt enkelt. Mm. För dig så betyder ju också flykten ett helt annat liv. Så hur tänker du någonsin på hur ditt liv hade varit i Bosnien? Jag tänker på det jätteofta. Jag tror att mitt liv, jämfört med hur jag lever mitt liv idag, så hade det varit ganska svårt. Alltså Bosnien är ett väldigt fattigt land, utsatt för mycket korruption. Det är fortfarande, försöker bygga upp sig självt efter kriget. Och har på många sätt mycket, en lång väg kvar till att bli ett land med en bra levnadsstandard för sina medborgare. Och jag har ju det så bra jag kan ha det här. Jag bor med min man i vår bostadsrätt i Stockholm. Jag har precis fått en son förra året och liksom livet leker. Så det är klart jag tänker på det. Men jag tänker ju också mycket på vem jag hade varit och hur annorlunda kanske min personlighet och allt sånt hade varit. Men det kommer vi ju aldrig få veta. Men det är tankar jag tänker väldigt ofta. Lite grann för dina föräldrar, men för såklart för väldigt många som invandrar i första generationen, så kan man ju säga att de på något sätt offrar det tänkta livet för sig själva och kanske framför allt för sina barn och barnbarns skull. Hur känns det? Men det är ju en form av tacksamhet och ibland till och med en känsla av skuld som är ganska svår att hantera och som jag tror att många andra generationens invandrare brottas med och som vi är ganska dåliga att prata om.
För att det är klart att man varje dag påminns om vad som har getts upp för att man ska få leva. Jag tror att många färre skulle fly om det inte var så för att de hade små barn som behövde räddas undan ett krig. Så att det är väldigt kärleksfullt och fyllt av tacksamhet, men det är också fyllt av någon form av sorg och skuld, skulle jag säga. Du är ju då nybliven mamma också. Hur det här att du nu är småbarnsmamma, har det förändrat dina tankar kring den här flykten? Jättemycket. Min son är ju nu lika gammal som jag var när jag och min mamma flydde. Och hon var själv med mig och liksom hade inga pengar, hade ingenting. Innan dess hade hon liksom varit övre medelklass och levt ett drömliv. Och det är klart att när jag blir irriterad på att liksom vagnen går sönder eller att min son inte vill äta, så är det klart att jag slås av en enorm tacksamhet. Men samtidigt är man bara människa, så att det är fortfarande att inte få sova. Men jag tror att jag har jag känner en enorm tacksamhet för att min son och jag och min familj får vara trygga, och att vi har privilegiet att oroas av att han inte vill äta, snarare än att han inte har någonting att äta för att det inte finns någon mat. Och det är väldigt stor skillnad på de två sakerna. Det här att man identifierar sig som inflyttad liksom, i generationer, inte bara som andra liksom, generationer, utan kanske i tredje och fjärde generationen, så är man ju fortfarande liksom ny i landet. Jag tänker ett exempel är baltflyktingar som kom hit liksom under kriget. Det är 75 år sedan och man pratar fortfarande om sig som balt. Och det är liksom en viktig del av identiteten. Och för dig kommer det då vara dina barn och barnbarn som kommer vara. Hur tänker du kring det? Men jag tänker att det i sig inte är något problem så länge det inte är så för att man inte får vara svensk. Jag ser inga problem att man är både och. Det som är ett problem är när det svenska fråntas en på något sätt av någon annan som egentligen inte har någonting med min svenskhet att göra. För mig är det viktigt att min son ska lära sig bosniska, att han ska besöka Bosnien och Kroatien där jag är från. För att jag tycker att jag är liksom skyldig min familj det på ett sätt. Jag är skyldig min farmor och farfar och mormor bor kvar. Jag vill att han ska kunna prata med dem. Jag vill att han ska veta vad mina föräldrar gick igenom och vad min familj gick igenom. Och samtidigt tror jag också att han får ett rikare liv av att ha en extra kultur, ett extra språk, ett extra land. Att det är bra för barn. Jag tror inte på att sudda ut identiteter, utan snarare att låta barn känna att alla identiteter är viktiga och att de kan samspela. Tack så mycket, Irena, och sitt kvar. För oss alla så har ju det här senaste året inte alls blivit som vi har tänkt oss. Och vi är ju alla drabbade på olika sätt, men jag tycker nästan att det är jobbigast att se de ungdomar som hade tänkt sig att det här året njuta av sitt sista år i skolan. Eller de som precis gått ut och hade planerat för ett liv i och kanske till och med begett sig till en annan stad eller ett annat land och är nu hemma hos mamma och pappa igen. Välkomna hit, Charlie Boström och Lia Örnborn. Tack. Ni går båda i tvåan på gymnasiet i Karlstad. Och jag tänker att vi försöker svara så ärligt som möjligt här. Hur mår ni? Ja. Helt okej. Helt okej. Skulle jag säga. Mm. Hur har det här året varit? Det har varit tufft, har det varit. Men jag har gått upp och ner. Men det har ändå gått, skulle jag säga. Vad är det som har varit jobbigt? Ja, men distansstudier, det har inte varit det lättaste. Liksom. Man är stressad ibland och jag har fått mycket mer stress av det. Men så det jag skulle säga att distansstudier har inte varit det lättaste. Mm. Vad tycker du? Ja, alltså distansstudier var kul i början. Men sen så insåg man att det här kommer hålla på ett tag. Vi kommer fortsätta ha massa teknikstrul varje lektion. Man kommer inte kunna se sina klasskamrater eller så. Mm. Så det har varit jobbigt men ändå lärorikt, om man ska säga så. Mm. Och det rapporteras om att ganska många
inte mår bra helt enkelt. Mm. Känner, har ni också sån, känt så eller har ni kompisar som... Början var nog svårast för mig. För då hade man inga rutiner, allt stängdes ner. Man visste inte vad man skulle göra med sin tid utanför skolan. Och så. Men sen när man fick sina rutiner så flöt det på ganska bra för mig i alla fall. Men jag vet ju folk runt om en som har mått ännu sämre. Ja, jag har många i min omgivning som liksom inte mått så bra under den här tiden. Man blir för mycket ensam med sina tankar. Och lite, man blir ensam när man inte är i skolan och man inte får det här sociala. Och då ja, men det blir jobbigt för många. Liksom många som inte mår bra. Och jag vet själv att det kan vara jobbigt ibland. Liksom. Men, ja. Mm. Hur har reaktionen från vuxenvärlden eller de som är äldre än er, era föräldrar? Eller liksom, blir ni tagna på allvar när ni ser att det är jobbigt? Ja, jag blir tagen på allvar. Mina föräldrar förstår mig väldigt bra. Och så de lyssnar på mig och förstår att det är jobbigt. Är det liksom. Men det är klart att de har inte upplevt samma sak. Så det blir ändå inte riktigt att de kan förstå. Vad säger du? Nej, men det beroende på vem man pratar med. Vissa har ju väldigt förståelse till det här. De jobbar själva och har nu allt på distans och så. Så de har ju förstått och så. Men det finns ju också vissa som man mött med att nej, men nu hittar du bara på. Eller det är inte riktigt så jobbigt. Du sitter ju hemma hela dagarna. Hur svårt kan det vara? Mm. Pratar man liksom om det här med sina kompisar och så eller om måendet? Vågar man det? Ja, vi är väldigt öppna i alla fall. Det är vi. I våran omkrets. Men sen så vet ju att det är många som inte vågar prata om det. Nej, men det är olika från person till person. Liksom. Men det är ändå en del som vågar i vår klass att prata. Man har en krets, några som man pratar med. Liksom. Och vi har ju en förståelse för varandra mycket genom att vi alla har distansstudier. Så förstår vi ju varandra, eller hur? Jag tänker att man förstår ju att det här är liksom ett trauma för många i skolan när det inte blev som man hade tänkt sig. Och jag kan också se med min mamma till exempel som har ett barnbarn som hon inte har träffat som nu är över ett år gammalt. Eller nästan träffat kanske någon gång väldigt tidigt. Att det är också väldigt jobbigt. Men för mig och liksom personer i min situation så där har det ju uppväxt lite grann av att liksom vi har kunnat... Att det har hänt positiva saker också som jag själv har hittat ut i skogen och liksom börjat röra på mig mer och äter bättre. Och det är klart att det inte är bra, men det i alla fall finns positiva saker. Finns det något positivt att säga om att det här året blev annorlunda? Ja, jag skulle i alla fall säga att men det är ju positivt. Man har hittat nya rutiner. Man vet mer själv hur man fungerar. För annars har det bara gått på. Livet har liksom rullat på hela tiden, men man har kunnat reflektera. Men ju mer man reflekterar så blir det ju sämre. Men man har kunnat reflektera lite om hur man mår och så. Och sen så har man kunnat hitta nya rutiner. Mm. Jag började träna ganska mycket i början för att det kände jag att då fick jag mina rutiner. Jag har lärt mig att uppskatta mina kompisar väldigt mycket. Alltså de här sociala, de få tillfällen man fick träffa människor också. Att man, med sådana saker, liksom, att man uppskattade sånt väldigt mycket mer. Jag vet inte om du håller med mig. Jo, det håller jag med om. Och liksom att, man lär ju känna sig själv lite mer. Vad klarar jag av? När behöver jag gå upp innan skolan börjar för att verkligen kunna fungera och sådana saker? Man inser att man klarar distansstudier också, men som man inte trodde i början. Mm. Vad tror ni, hur tror ni att ni kommer tänka på den här tiden om, det är en svår fråga såklart, men om 10 år eller om 20 år, tänker man än så? Jag tänker att jag ser det som en utmaning som jag klarade, förhoppningsvis. Det är nog så jag kommer att tänka, att försöka se de positiva delarna. Att jag kunde ta det lugnt på rasten och sådana saker, men att jag klarade det, förhoppningsvis. Ljust på det. Ja, jag kommer nog tänka tillbaka på att det året då jag klarade mig väldigt bra och började må bättre. För med tanke på att allt rullade på och jag gjorde saker hela tiden så fick jag en minut att bara vila. Och det behövde jag och mitt psyke. Så jag har börjat må bättre detta år. Men
när saker blir mer normalt, om vi säger så, vad är det första ni kommer göra då? Vad har ni saknat mest liksom? Oj. Gå på bio. Gå på föreställningar. Gå på föreställningar, vara med i föreställningar. Ja, sådana saker. Mm. Bara kunna träffa folk utan att tänka på avstånd eller någonting. Bara kunna kramas. Kramas. Ja. Det är ju alltså, ja, så är det faktiskt för mig också. Ja. Irena som har suttit och lyssnat här, vad kommer du göra när livet blir vanligt igen? Vad kommer du göra? Vad har du saknat mest? Jag vill också gå på bio och gå på konsert och låta mitt barn vara hos en barnvakt. Det ska bli väldigt, väldigt härligt. Jag måste bara säga att det är så himla fint att lyssna på det här samtalet. Jag är jätteimponerad och känner mig stärkt av er inställning till det här. Så tack för det. Mm. Jag tänker, vad kan vi vuxna göra för att vara ett stöd för barn och ungdomar och unga vuxna i den här situationen? Jag tycker för det första att vuxna har varit ett ganska dåligt stöd under den här pandemin. Jag tycker att vi har tagit ungas och barns känslor på tillräckligt stort allvar. Och det är egentligen det jag tycker vi kan göra bättre. Att inte bara, jag vet att man gärna vill peppa och man vill prata om hur bra saker kommer bli och gå ut på en promenad och gör det här, ring en kompis. Men ibland behöver man också bara få höra att det är synd om en. Och få en bekräftelse på att det här är jobbigt, jag ser dig, jag hör vad du säger. Och vi ska ta oss igenom det här tillsammans. Men det är okej att må dåligt. Och det är okej att vara ledsen för att inte få gå till skolan eller inte ta studenten eller inte få gå på fest. Det är helt normala och rimliga känslor. Det kan vi bli mycket bättre på. Mm. Tack så mycket Irena. Och tack så mycket Charlie och Lia för att ni kom hit och berätta. Tack så mycket. Så, första programmet i den här lilla serien Livet värt att leva. Sören och Mia, säger ni? Jag tror det har varit jättespännande. Mycket intryck. Mm. Nu var just ungdomarna här och pratade. Och det är ju någonting som vi pratade om innan corona bröt ut. Alltså hur utsatta barn och unga var redan då. Jag minns att vi satt på stiftskansliet och pratade om att jag tror det var på fjärde tjej i 14-årsåldern som har självskadebeteende och så vidare. Och sen har det här bedrövliga året kommit emellan. Och det där tror jag är någonting man kan reflektera ganska mycket över. Du jobbar ju som diakon i Karlstad pastorat. Och du jobbar ju bland annat med att stötta personer i kris. Hur har den här krisen påverkat ditt arbete? Jag flyttade till Karlstad för ett år sedan. Jag brukar säga att jag och corona kom samtidigt till min arbetsplats. Jag har inte sett den utan corona så att säga. Utan istället har jag fått känna på att vårt främsta inom kyrkan är att möta människor. Och det har varit så svårt nu. Så att man får vara lite påhittig och får vara väldigt lyhörd. Och om någon pratar om någon som behöver hjälp eller stöd så får man lov att nappa med en gång. Och så att det liksom skapas möten. Jag måste vara mer aktiv och det är inte så lätt. För vi är vana i kyrkan att människor kommer till oss. Förutom att träffas, vad är det viktigaste att ha med sig in i ett samtal när man möter någon i en kris? Att lyssna. Att lyssna. Lyssna och bekräfta och visa hur jag uppfattar det du säger. Sen kan det komma till det skedet också att man kanske ger råd eller ger sina reflektioner eller så. Men att höra på och finnas med. Vi brukar prata om att vandra med den här personen. Det kyrkliga språket, att gå på vägen tillsammans. Att inte den personen går ensam utan att man går med. Sören, varför har kyrkan tagit på sig den här uppgiften? Jag tänker, det kanske är 1000 år som kyrkan har liksom tagit på sig uppgiften att hjälpa till. Ja, men det är ju det. Det är ett grundläggande drag i kristendomen. Och det gjorde faktiskt en jätteintressant forskningsstudie som kom för 5-6 år sedan som har tittat på grundläggande drag i kristendomen under 2000 år. Och ett av de 5 grundläggande dragen var just den här diakoni, alltså det man kallar för kristliga kärleksgärningar. Det har funnits med som i DNA-t egentligen att man tagit hand om människor, brytt sig om människor. Och det där var ju egentligen inte självklart. I romarriket var det tvärtom så att det var lite originellt. Det var judendomen och kristendomen som menade att tron skulle få etiska konsekvenser. Det vanliga var annars att du gick i templet på onsdag och sen kunde du bete dig hur du ville på torsdag. Men så att det här är ett jätteviktigt drag som har följt kristendomen i 2000 år. Är man som troende, har man någon fördel då av när man hamnar i en kris eller när man utsätts för det här traumat? Finns det någon slags grundtrygghet som man kan
ta stöd av? Vad tror du där? Jag tänkte när jag hörde Annas reflektion kring förlåtelse som jag tyckte var ganska djupsinnig. Vi fortsatte prata efter också här utanför. Och jag tycker att hon... Liksom, att där kan man se att i bästa fall kan tron hjälpa dig att hantera livet, bearbeta livet och ge dig bilder av livet. Och just det här att du vet att det finns någon mer som bryr sig. Inte bara, jag är inte utlämnad till mig själv. Nej. Det tror jag är en stark... Absolut, jag är inte lika ensam som om jag inte har en tro. Nej. Definitivt. För det är ju det de pratar om också mycket. Ja. Att, man, ja. Alltså det, att den här ensamheten är ett av problemen. Mm. Att man blev själv med sina tankar och med ansvaret för sig själv och så. Mm. Och det tycker jag överhuvudtaget, tron, alltså att ha någon att tacka för livet, att ha någon att klaga på inför livet. Där är tron viktig tycker jag. Mm. Sen svarar ju inte i alla fall mig Gud så himla tydligt alla gånger som Nej. Jag skulle vilja. Så att vi måste ju fortsätta att vända oss till varann hela tiden och vara mer öppna för det här som Anna pratar om också, att alla har ju svårt i livet någon gång. Det är ju inte så att alla klarar sig från lidanden eller svårigheter eller kriser. Det får vi alla förr eller senare. Mm. Och det kan vi ju ha med oss när vi möter varandra. Mm. Mm. Tack så mycket. Tack. Mm, tack.